1974. På 20 år har mycket hänt i den här sporten. Nu svävar inte längre backhopparen med armarna framåt. Nu ligger de klistrade vid sidorna av kroppen. Och nu trycker öststatsländerna på. DDR, Sovjet och Tjeckoslovakien har klivit fram i ljuset. En man stod i särklass vid tävlingarna 1974. Det var östtysken Hans-Georg Aschenbach. Båda tävlingarna vann han med 17 poängs marginal. I den mindre backen satte han backrekord med 90 meter. Där grejade hans landsman Dieter Kampf silver. Inför den andra hopptävlingen ställdes VM-arrangörerna på mycket svåra prov. Två dygns våldsamt töväder, stundtals med regn, ruinerade den stora backen på snö. Tack vare en oerhörd arbetsinsats blev anläggningen ändå hoppduglig, vilket av bedömare ansågs som en verklig arrangörsbragd. Tävlingen som sådan stördes av vindar. Istället för två tog den över 3 timmar att genomföra. Aschenbach hoppade längst även den här gången, nu med 104 meter. Av svenskarna var Rolf Nordgren den främsta i de båda backtävlingarna. Han nådde sin bästa placering i den lilla backen där han blev 13:e man.